I veckan presenterade Tidöpartierna direktiven för en ny public service-utredning. Hur blir det med SVTs och Sveriges Radios oberoende och opartiskhet? Och bör det bli lättare att granska och eventuellt sanktionera, det vill säga straffa, journalister eller programansvariga som inte lever upp till kraven på oberoende och opartiskhet? Nu står jag här med Leonid Jurkowski. Välkommen. Tack så mycket. Kul att vara här. Ja, du är ju riksdagsledamot för Sverigedemokraterna. Du sitter i kulturutskottet och du har varit inblandad i förarbetet till utredningen. Och allra först, kan du förklara vad det här är för någonting rent formellt? Ja, jag kan väl börja med att säga att det här är stora grejer. Det här kommer bli stort. Sändningstillståndet, kort sagt, reglerar ju uppdraget för public service-bolagen. Så vad de ska och inte ska göra. Och det här sändningstillståndet kommer också vara historiskt långt, hela 8 år. Så det som landar i det här direktivet och det som sen blir resultatet av utredningen kommer att ha väldigt stor påverkan på public service och dess verksamhet. Så det är alltså direktiv som ska gälla för ett nytt sändningstillstånd? Ja. Och när ska det sändningstillståndet då träda i kraft? Det kommer träda i kraft 2026 och vara 8 år fram till 2033. Ja, och du har ju varit inblandad lite här i arbetet. Vad skulle du säga är bra, positivt med de nya direktiven som du kan se? Det är flera saker som har kommit med som Sverigedemokraterna har drivit på. Det är väldigt många tekniska saker som alla partier är överens om och har varit överens om länge. Men det som Sverigedemokraterna verkligen har drivit starkt för, som vi är väldigt glada för att se, det är dels ett tydligt fokus på folkbildande verksamhet och journalistik i hela landet. Och det står lite i kontrast till det här med att ha ett brett uppdrag med underhållningsprogram och sådär. Och det har ju resulterat i att folk har ställt sig frågor om hur det blir med det. Det är det ena. Sen så är det det här med granskningsnämnden. Det står uttryckligen att man ska se över möjligheterna till att granskning och sanktioner ökas, eller ökade möjligheter för granskning och sanktioner från granskningsnämnden gentemot public service-bolagen. Om jag får komma in där bara lite grann, för jag såg någonstans att någon hade skrivit att det enda som var nytt där, det var att det där nu också skulle gälla de nya digitala medierna. Det är typ SVT på internet. Men du menar alltså att det ska vara lättare att, jag har inte lätt att granska, men att det ska finnas större möjligheter att granska även det som sänds i SVT till exempel. Det som står i direktiven är att man ska utreda ökade möjligheter för granskning och sanktioner. Sen så, precis som statsrådet Parisa sa, så är det ju inte klart exakt vad det här kommer innebära. De har uttryckt att de inte har någon ambition för att utöka sanktioner mot enstaka journalister eller liknande. Men som det står i själva kommittédirektivet så är det ökade möjligheter till granskning och sanktioner för granskningsnämnden. Och då blir det upp till utredningen sen att landa i vad det här kommer innebära. Just det. Du, om vi går tillbaka till det som du tyckte var positivt. Du nämnde folkbildningsuppdrag, möjligheter till granskning och sanktionering. Fanns det något mer? Ja, och det här är det som kanske kommer bli mer kontroversiellt ju mer vi kommer att arbeta med det här. Och det är det så kallade speglingsuppdraget. Så en kort historielektion först då. Speglingsuppdraget handlade från början om att public service skulle spegla hela landet rent geografiskt. Det är hela landet som numera betalar för public service. Då ska det också finnas en geografisk spridning så det inte bara är fokus på Stockholm eller storstäderna. Ja. Men det här kommer att utvecklas sen. Så inför tillståndsperioden 2014 och till 2019 där, då började man se på men vad mer är det som ska speglas. Och då insåg man att det nya Sverige, misstänker jag. Ja, men det, så skulle man kunna säga det. Men att uppdraget har fler dimensioner än bara det geografiska. Och då innebär det helt enkelt ett jämställdhets- och mångfaldsperspektiv. Mer konkret, etnisk bakgrund, kulturell bakgrund, religion, sexuell läggning. Sen talar man också om kön, könsidentitet, könsuttryck. Alla de här sakerna finns med. Och nu så, i det nuvarande sändningstillståndet så står det att programverksamheten ska som helhet bedrivas utifrån ett jämställdhets- och mångfaldsperspektiv. Och då kan man ju förstå vad det innebär i praktiken. Ja. Men vad ska vi tänka inför det nya sändningstillståndet då? Menar du att man ska gå tillbaka till den här geografiska tanken? Eller? Det som står i direktivet är att
att speglingsuppdraget ska ses över i sin helhet. Okay. Så det är väldigt brett. Ja. Men de här sakerna kommer man ju titta på, jämföra med vad har resultatet varit av speglingsuppdragets utveckling över tid. Mm. Och då är det mycket möjligt att man kommer landa i att det var mer ändamålsenligt som det var förut än som det är nu. Mm. Och jag hoppas att det är i den riktningen det kommer gå. Varför hoppas du det? Ja, men det är just för att det här är ju saker som det vi kallar för ovidkommande faktorer. Om vi till exempel har ett public service som sänder ett program om folkbildningsprogram om hur man odlar potatis. Mm. Ja, men visst struntar tittarna då i ifall den personen som för visar i programmet om den personen är homosexuell, ja, ifall är den så, personen ja. Har en annan etnicitet ja. Eller vad det nu kan vara. De här sakerna är ju inte relevanta för tittaren, det är det första. Men det andra är att det öppnar ju upp för ett slags kvoteringstänk där man börjar både anställa personer utifrån de här faktorerna. Så att istället för kompetens och relevans sett till innehållet så börjar man se till personers etnicitet eller sexuella läggning. Mm. Och även i programutbudet sen, att gör man istället för att producera eller sända något som det finns stora efterfrågan på, ja, men då ska vi fylla det här speglingsuppdraget och göra drag queen program istället. Nu kanske inte du minns alla detaljer i direktiven, men jag undrar bara så här spontant, står det någonting om ansvaret för det svenska språket i samhället, ja, till exempel? Ja, det okay. finns med. Det finns med. Det finns tydligt och det har funnits med tidigare till viss utsträckning också. Det där är för Sverigedemokraterna en väldigt viktig punkt, för det är där vi ser att public service kanske i viss mån har en unik särställning i medieproduktionen. Mm. Att just förvalta det svenska språket och skapa innehåll som kan förädla det. Vågar man tänka svensk kultur också i sammanhanget? Eller? Det är inte omöjligt, men som sagt, väldigt breda formuleringar i direktivet. Du, vi går vidare. Det här är ett jätteintressant ämne som vi skulle kunna prata hur länge som helst om. Men jag skulle vilja fråga så här. Jag tror att många av våra tittare tycker att public service har brustit när det gäller opartiskhet i den politiska rapporteringen och bedömningen. Vad tycker du själv? Ja, det tycker jag. Alltså man behöver inte gå långt tillbaka i tiden för att se hur man rapporterar om till exempel Sverigedemokraterna, migrationspolitiken. Sen har vi ju konkreta fall när public service faktiskt har blivit fällda i granskningsnämnden och då har det ofta varit frågor om just Sverigedemokraterna, invandringspolitiken. Mm. Alltså deras, att de inte har levt upp till opartiskheten då. Så det är ett faktum. Utöver det så finns det ju både anekdotisk bevisföring men också faktiskt rapporter som visar på en politisk läggning inom media i stort, men public service rent specifikt. Och då har man utgått ifrån det som kallas Galtan-skalan med, ja, kort sagt vänsterliberalt mot då höger. Tänker du på de här undersökningarna om journalisters partisympatier? Ja, bland annat. Mm. Just det. Du, när man är inne på det med granskning, för det är en sak att granska enskilda program. Hur låter det i P1s liksom samhällsprogram? Helhetsintryck är kanske någonting annat. Mm. Hur tänker du här kring liksom hur en granskning ska gå till? Jag tror att det intressanta är att kolla på är transparensen hos public service. För det är ju en sak att granska och sen på något sätt försöka utvärdera ifall det har funnits opartiskhet eller inte. Det måste vara ganska extrema fall. Mm. Väldigt tydliga fall. Men något som vore intressant att titta på är hur kan man göra så att public service blir transparenta från början sett till sitt urval. Varför väljer man att rapportera om en viss sak? Varför valde man att ta in just den här experten och inte den andra experten? Mm. Så vidare, så vidare. Med transparens menar du alltså att man mer ska förklara vad man gör och varför man gör det? Eller? På samma sätt som man till exempel har en beskrivning av ett program på SVT Play eller så, så vore det väldigt intressant, i alla fall kopplat till samhällsrelaterade program, att man beskriver följande personer medverkar av följande anledning. Mm. Det här ämnet belyser vi nu av följande anledning. Mm. Så att ifall man till exempel tar in en expert som man vet sedan tidigare är antingen har en partitillhörighet, kanske till vänster, och den personen ska prata om migrationen och kanske rör vid Sverigedemokraternas migrationspolitik, ja, men då måste ju det vara glasklart varför att den här personen har den här bakgrunden och varför man har valt just den personen. Mm. Du, det finns ju också, det här är svåra frågor, vi får se vad du svarar. Det finns ju också mer subtila sätt för exempelvis public service att bedriva någon, eller att
att vara ideologiska. Vi har några bilder här från årets Melodifestival som vi granskar lite grann här på Riks. Min kollega Mira Axo gör det. Och där är det ju så att man lyfter fram väldigt mycket det med mångfald. Det är många sångare som inte har svenskt ursprung. Några är inte ens svenska medborgare. Man kanske gör sig rolig över traditionalism, över kristendom. Är det här någonting som man liksom kan komma åt? Eller som man liksom bör försöka komma åt? Vad tänker du om det här? Eller är det en självsanering som behövs här kanske? Det är sannoliken en svår fråga. Ja. Jag tror att det bästa sättet från politikens håll att så att säga angripa det här, för det finns verkligen ett problem i det, för att det som du beskriver nu, det resonerar inte med en väldigt stor del av de som betalar för public service och konsumenterna. Nej. Så det är ju grundproblemet, och därför finns det en anledning för politiken att se över varför så är fallet, inte bara Melodifestivalen. Och jag tror att det bästa sättet att göra det där, det är att vara tydliga just i public service uppdrag att fokus ska ligga på folkbildning, rapportering, kanske i högre utsträckning än att försöka underhålla och täcka upp de delar av den mediala marknaden som kommersiella aktörer redan har väldigt bra koll på. Jag tror att om man börjar i den riktningen så är man på väldigt god väg. Men i ditt public, om du skulle få bestämma, eller din vision, finns ens Mello i public service då? I min vision så finns inte Mello med i public service, nej. Okej, då finns det inte någon risk då att public service blir ett liten, smal eller kanal som några kulturintresserade tittar på och som blir helt irrelevant? Nej, det tror jag inte. För att dels så har ju public service ett av alla medier trots allt ett väldigt, väldigt starkt förtroende. De har också en väldigt stor budget. Det är drygt 8,5 miljarder kronor årligen. Och med de här resurserna och den erfarenheten som finns, så finns ju hur goda förutsättningar som helst att producera ett kvalitetsinnehåll som fyller ett visst tomrum på den mediala marknaden med tungt fokus på just folkbildning. Så jag tror inte att det borde vara något problem, utan då är det snarare en kompetensfråga. Det har ju kommit reaktioner då från era politiska motståndare på vänstersidan. Och i en artikel i Svenska Dagbladet så säger Miljöpartiets språkrör Per Bolund att ni försöker styra medier, och han pekar på Ungern och Turkiet. Vad säger de om den här kritiken? Det är trams. Om man tittar på det här speglingsuppdraget till exempel. Det är ett väldigt bra exempel på hur vi agerar i kulturpolitiken i stort. Det är ju så vi har arbetat på kommunal och regional nivå också när vi har fått liknande kritik. Speglingsuppdraget som exempel. Där vill ju vi som Sverigedemokraterna i alla fall gå tillbaka till en version av uppdraget som var mindre detaljstyrande. Till exempel bara det geografiska spridningen som ska speglas. Det är sen de andra partierna som har utökat det här med jämställdhetskrav, mångfaldskrav. Så har de arbetat inom filmen också och sen har fått backa tillbaka på det. Det gick ju till den grad att filmskapare inte ville söka bidrag, för de kände att de behövde anpassa sitt innehåll så mycket utifrån de kulturpolitiska målen eller dess följder. Då. Så att det är faktiskt fel, utan tittar man på våra sakförslag. Visst kan vi ha synpunkter på de övergripande målen, och våra synpunkter kan gå i strid med mål som vänsterpolitiker har lagt. Absolut. Men vi vill inte gå in och detaljstyra mer, snarare mindre. Du och det Socialdemokraternas kulturpolitiska talsperson Laven Redar, hon beklagar att de nya direktiven inte nämner något om att public service oberoende ska stärkas. Hur ser du på det här med oberoendet? Vad är det, och är det hotat? Eller? Det finns inget i direktiven som tyder på det. Dessutom så är ju public service skyddat i grundlagar. Så det finns, och hon får gärna utveckla vad exakt i direktiven som är hotande. Jag kan själv tycka att det kanske finns oberoende, men är det inte så att public service jobbar på uppdrag av riksdag och svenska folket? Ja, men det är ju endast sändningstillståndet med lite modifikation där som reglerar innehållet. Annars är det ju som sagt yttrandefrihetsgrundlagen, tryckfrihetsförordningen som ser till att det är ansvarig utgivare som
bestämmer vad innehållet är. Så där finns det ju ingen koppling till politiken på det sättet, utan politiken anslår medel och fastställer vad uppdraget är för public service. Mm. Men däremot så kan inte vi och vill inte, kan inte gå in och säga att ja, men det här enskilda programmet vill vi inte ha av politiska skäl eller så. Mm. Däremot, så om jag förstår rätt, så är det så att det finns ett medel kvar och det är granskningen. Mm. Eller hur? Det är så. Och där vill du ändå stärka granskningsmöjligheterna lite grann, eller? Det är viktigt, för att det är allmänheten som betalar för public service. Då är det väldigt viktigt att allmänheten har goda verktyg för att se till att public service lever upp till det uppdrag som de har fått och som de förväntas göra för pengarna. Och därför måste det vara en enklare process. Det måste vara mer transparent i hur det går till och sen resultaten av det får gärna också vara mer transparenta. Med det sagt så är det också saker som regleras i hårt i lagar. Så utredningen får ju se vad som är möjligt att göra inom de ramarna. Men som det uttryckligen stod, ökade möjligheter till granskning och sanktioner för granskningsnämnden. Väldigt intressant. Okej, jag tror vi slutar där. Leonid Djurkovskij, stort tack för att du kom till Riks. Tack så mycket. Och tack för att ni tittar på Riks.